avstånd. Ja, det är modigt. Nej, 66. Då har ju inte vi satt några än, va? Nej, det är mycket nerver detta. Oj, är jag i vägen för någon? Det är andra nu. Nej, det är 3 straffar. Ja. Var det 3? 3? Det stod det i reglerna i alla fall. Alltså det stod 3 straffar i reglerna, men jag vet inte. Ja, de gjorde det. Killarna hade ju 5. Men killarna sköt ju 5 innan. Ja, just det. Fia är in. Kom igen, kom igen. Bra Sofia! Avgjort dem. Alltså killarna sköt ju 5 innan. Ja, så kanske vi får domaren. Ja, det fick han ändra sig förut.